din debut som pianosolist med en så här stor orkester? Jag har aldrig spelat med en orkester så här förut. Så det var jättespännande faktiskt. Hur mycket har du övat inför det här? Ja, jag har övat mycket. Och det märktes, för det var så fantastiskt jättefint på alla sätt och vis. Din plan närmast, är det läste jag tror jag i bladet att du skulle söka till musikkonservatoriet? Ja, det hade jag tänkt. Mm. Och du hoppas på att komma in där? Jag hoppas det, vi får se. Det tror jag att du har stora chanser att göra. Jättefint spelat och tack för att vi fick lyssna till dig idag. Tack så mycket.